lämnar Pestens tid. Vi lämnar Pestens tid. Många har drabbats av sjukdom och nöd i förbannelsens år. Inte många ljus glimtar. Pestens tar livet ifrån oss. Det mesta var en tragedi, en påminnelse om vår odödlighet. Många tappade sin gnista, för gudarna syntes inte till. Sinnesfrid. Enda jag önskar är sinnesfrid.